Lektion 1. Finnshoppning. Hej Anna, jag köpte just denna fantastiska jacka för $15. Det var ett sådant skäl, eller hur? Hej John. Wow, det är en bra affär. Var hittade du den? Jag snubblade över en second hand-butik i centrum. De hade en försäljning, och jag kunde inte motstå priset. Det är otroligt. Sparsamhetsbutiker har ofta dolda pärlor till överkomliga priser. Kontrollerade du kvaliteten innan du köpte? Absolut. Jag inspekterade jackan noggrant för att säkerställa att den var i gott skick och inte hade några märkbara brister. Bra tänkande. Det är viktigt att se till att föremålet är värt priset, även om det är ett fynd. Provade du det? Ja, det gjorde jag. Att prova det var avgörande för att jackan passade mig bra och såg smickrande ut. Det är smart. Att prova på kläder hjälper dig att undvika besvikelse och säkerställer en korrekt passform. Har du kollat efter ytterligare rabatter? Ja, jag frågade kassören om det fanns några extra rabatter tillgängliga. Och lyckligtvis fanns det en pågående kampanj som gav mig ytterligare 10% rabatt. Det är fantastiskt. Det är alltid värt att fråga om det finns några ytterligare rabatter eller kampanjer. Några tips för att hitta bra erbjudanden. Ett tips är att hålla utkik efter säsongsförsäljning eller renshändelser. Att prenumerera på nyhetsbrev eller följa butiker på sociala medier kan också hjälpa dig att hålla dig uppdaterad om rabatter och specialerbjudanden. Bra tips. Att vara medveten om försäljning och kampanjer kan hjälpa dig att spara pengar medan du njuter av din shoppingupplevelse. Grattis till ditt fantastiska fynd! Tack! Jag är nöjd med mitt köp. Det visar att med lite tålamod och tur kan du hitta otroliga erbjudanden. Trevlig shopping till dig också! Lektion 2. Övervinna rädsla för att tala inför publik. Hej Anna! Att tala offentligt är något jag kämpar med. Har du några tips på hur du kan övervinna den rädslan? Hej John! Att tala offentligt kan vara utmanande, men med övning och vissa tekniker kan du definitivt övervinna din rädsla. Ett tillvägagångssätt är att börja smått genom att gå med i en talande grupp. Det låter som en bra idé. Jag antar att öva i en stödjande miljö kan hjälpa till att bygga förtroende. Har du provat det själv? Ja, jag har. Att gå med i en offentlig talargrupp var svårt till en början, men det var ett utmärkt tillfälle att möta min rädsla direkt och förbättra mina talfärdigheter. Det är inspirerande. Det krävs mod att kliva ut ur din komfortzon. Hittade du några specifika strategier som var till hjälp för att hantera din ångest? Absolut. En strategi som hjälpte mig var djupa andningsövningar innan jag pratade. Det hjälpte mig att slappna av och fokusera på nuet. Det är en användbar teknik. Djup andning kan lugna nerverna och ge klarhet. Har du någon annan teknik som fungerade för dig? Visualisering var en annan teknik som fungerade bra för mig. Jag skulle föreställa mig att jag håller ett framgångsrikt tal med förtroende och får positiv feedback. Visualisering låter kraftfullt. Att skapa en positiv mental bild kan öka självförtroendet. Fick du feedback eller vägledning från erfarna talare?
Ja, jag sökte feedback från erfarna talare i gruppen. Deras konstruktiva kritik och vägledning hjälpte mig att identifiera förbättringsområden och växa som talare. Det är fantastiskt. Att få feedback från erfarna talare kan ge värdefulla insikter. Tränade du även utanför gruppsessionerna? Absolut. Att träna utanför gruppsessionerna var avgörande. Jag skulle repetera mina tal framför en spegel eller spela in mig själv för att identifiera områden att arbeta med. Att öva framför en spegel eller spela in sig själv låter som ett bra sätt att förfina talförmågan. Märkte du några framsteg över tiden? Definitivt. Med konsekvent övning och uthållighet blev jag gradvis mer bekväm och säker på mina talförmågor. Det är underbart. Det är inspirerande att höra hur du övervann din rädsla och förbättrades som talare. Tack för att du delar med dig av dina insikter och tips. Lektion 3. Välja rätt bärbar dator. Hej Anna, jag är på marknaden för en ny bärbar dator. Har du några rekommendationer? Hej John. Visst, jag kan hjälpa till. Vilka är dina specifika krav och budget? Jag behöver en bärbar dator för både arbete och fritid. Något kraftfullt men ändå bärbart. Min budget är runt $1000. Det är en bra budget. Jag föreslår att du överväger en bärbar dator med en snabb processor, gott om RAM och en solid state-enhet för bättre prestanda. Bra poäng. Jag behöver också en bärbar dator med bra batteritid. Jag arbetar ofta på distans och behöver det för att hålla hela dagen. Absolut. Leta efter bärbara datorer med ett långvarigt batteri och energieffektiva processorer. Det kommer att säkerställa att du förblir produktiv när du är på språng. Bra råd. Jag tycker också om att spela på fritiden. Tror du att jag borde överväga en spelbärbar dator? Om spel är en prioritet skulle en spelbärbar dator vara ett lämpligt val. De har vanligtvis dedikerade grafikkort och skärmar med hög uppdateringsfrekvens för en förbättrad spelupplevelse. Det låter lovande. Har du några specifika märken i åtanke som erbjuder pålitliga bärbara datorer? Några välrenommerade märken kända för sina bärbara datorer av hög kvalitet är Dell, HP, Lenovo och Asus. Du kan utforska deras erbjudanden och läsa kundrecensioner för mer insikt. Tack för förslagen. Jag kommer definitivt att titta på dessa märken. Några andra funktioner jag bör överväga. Det är värt att överväga skärmstorlek och upplösning baserat på dina preferenser. Kontrollera också om portar finns tillgängliga, till exempel USB, HDMI och SD-kortplatser. Bra poäng. Jag ska se till att kontrollera anslutningsalternativen också. Finns det något annat jag bör tänka på? Glöm inte att överväga garantin och kundservice som tillhandahålls av tillverkaren. Det är alltid bra att ha tillförlitlig support om några problem uppstår. Det är en viktig faktor. Att ha bra kundsupport kan spara mycket krångel. Tack för ditt värdefulla råd. Lektion 4. Fråga efter vägbeskrivning. Hej Anna, ursäkta mig nu. Är det rätt väg till museet? Hej John. Nej, jag är ledsen. Du är på väg åt fel håll.
Museet ligger faktiskt 2 kvarter österut. Åh, jag förstår. Tack för att du meddelade mig. Kan du snälla ge mig några vägbeskrivningar för att komma dit? Självklart. När du vänder dig, gå rakt fram i 2 kvarter. Ta sedan en höger sväng vid korsningen. Museet kommer att vara till vänster. Förstod det. Så jag måste vända mig om, gå rakt i 2 kvarter och sedan ta en höger sväng. Museet kommer att vara till vänster, eller hur? Det stämmer. Du har det. Om du har problem med att hitta det, fråga gärna någon annan på vägen. Tack så mycket för din hjälp. Jag uppskattar det verkligen. Jag är glad att besöka museet. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Museet är ett bra ställe att utforska. Njut av ditt besök och ha en underbar tid. Jag ska. Tack igen för din vägledning. Ha en fantastisk dag. Lektion 5. Förberedelser för att studera utomlands. Jag börjar bli nervös för att studera utomlands. Hallå där. Det är naturligt att känna sig lite nervös, men att studera utomlands kan vara en fantastisk upplevelse. Vad är det som gör dig nervös? Jag är orolig för att anpassa mig till en ny kultur och få vänner i ett främmande land. Det känns lite överväldigande. Jag förstår hur du mår. Kom ihåg att många andra kommer att vara i samma situation som du. Det är en möjlighet att träffa nya människor och lära sig om olika kulturer. Det är sant. Jag ska försöka hålla ett öppet sinne och omfamna upplevelsen. Har du några tips för att få vänner i ett nytt land? Absolut. Ett tips är att gå med i sociala aktiviteter eller klubbar där du kan träffa människor som delar liknande intressen. Det är ett bra sätt att få kontakt med andra. Det låter som en bra idé. Jag kommer definitivt att leta efter klubbar eller grupper som överensstämmer med mina hobbyer. Några andra förslag? Ett annat förslag är att vara öppen för kulturella skillnader och visa genuint intresse för att lära sig om andra. Människor uppskattar det när du respekterar deras kultur. Jag kommer att ha det i åtanke. Respekt och nyfikenhet är avgörande när man interagerar med människor med olika bakgrunder. Jag uppskattar ditt råd. Du är välkommen. Det är viktigt att närma sig nya upplevelser med ett öppet hjärta. Finns det något annat du är orolig för? Jag är också orolig för språkbarriären. Engelska är inte modersmålet i det land jag ska studera i. Det kan vara utmanande, men kom ihåg att språkfärdigheterna förbättras med övning. Försök att fördjupa dig i det lokala språket och dra nytta av språkinlärningsresurser. Det är sant. Jag kommer att anstränga mig för att öva språket regelbundet och söka möjligheter till språkutbyte. Det hjälper mig att kommunicera bättre. Definitivt. Övning är nyckeln. Var inte rädd för att göra misstag, eftersom de är en del av inlärningsprocessen. Omfamna resan. Tack för uppmuntran. Jag ska göra mitt bästa för att vara positiv och omfamna denna spännande möjlighet. Ditt stöd betyder mycket för mig. Du är välkommen.
Jag är här för att stödja dig varje steg på vägen. Kom ihåg att studera utomlands är en chans för personlig tillväxt och oförglömliga upplevelser. Jag uppskattar ditt stöd. Jag känner mig mer självsäker nu. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta nya äventyr och bredda mina horisonter. Det är andan. Omfamna äventyret och du kommer tillbaka med fantastiska minnen och ett bredare perspektiv. Lycka till! Tack. Jag ska göra det mesta av denna möjlighet. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om min utlandsresa. Ta hand om dig. Lektion 6. Planering av resekostnader. Hej Anna. Utgifter för min kommande resa är i mina tankar. Jag börjar undersöka flyg, boende och visumkrav. Hej John. Det är en bra idé. Att undersöka i förväg hjälper dig att fatta välgrundade beslut och hantera din resebudget effektivt. Absolut. Jag vill hitta prisvärda flyg utan att kompromissa med kvaliteten. Några tips för att få bra erbjudanden. Visst. Ett tips är att vara flexibel med dina resdatum. Ibland kan flyga på vardagar eller under lågsäsong resultera i lägre priser. Det är vettigt. Jag kommer att hålla mina resedatum flexibla och utforska olika alternativ. Vad sägs om boende? Några förslag på hur du hittar prisvärda men ändå bekväma ställen att bo på. Definitivt. Överväg att boka boende via pålitliga webbplatser eller appar som erbjuder konkurrenskraftiga priser. Läs också recensioner från tidigare gäster för att säkerställa att kvaliteten uppfyller dina förväntningar. Bra poäng. Jag ska göra grundlig forskning och läsa recensioner för att hitta lämpliga boende. Låt oss prata om visum. Hur ska jag göra det? Visum kan variera beroende på vilket land du besöker. Kontrollera ambassadens eller konsulatets officiella webbplatser för korrekt information om visumkrav. Starta ansökningsprocessen i god tid för att undvika förseningar i sista minuten. Jag kommer att se till att kolla de officiella webbplatserna för visumkrav. Att planera framåt ger mig gott om tid att samla in alla nödvändiga dokument. Det stämmer. Det är viktigt att ha alla nödvändiga dokument redo, till exempel passkopior, bevis på boende och finansiella rapporter, om det behövs. Jag samlar alla nödvändiga dokument och håller dem organiserade. Det är viktigt att ha allt för att säkerställa en smidig visumansökningsprocess. Absolut. Att vara väl förberedd sparar tid och undviker onödig stress. Har du funderat på att sätta en budget för din resa? Ja. Jag planerar att sätta en realistisk budget som täcker alla utgifter, inklusive transport, boende, måltider och sightseeing. Det hjälper mig att hålla mig på rätt spår. Det är ett klokt beslut. Tänk på att avsätta lite extra medel för oväntade utgifter eller nödsituationer som kan uppstå under din resa. Jag kommer definitivt att räkna in några extra medel för oväntade situationer. Det är alltid bättre att vara förberedd. Tack för påminnelsen. Du är välkommen. Att planera framåt och vara medveten om dina utgifter hjälper dig att få ut det mesta av din resa utan att spendera för mycket. Några andra problem eller frågor? Inte just nu.
Jag uppskattar din vägledning och insikter. Jag känner mig mer säker nu när det gäller att hantera de ekonomiska aspekterna av min resa. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare hjälp är du välkommen att kontakta oss. Önskar dig en fantastisk och budgetvänlig resa. Tack så mycket. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer information. Jag är glad att ge mig ut på det här äventyret. Ta hand om dig. Lektion 7. Fortsätta resan. Hej Anna. Jag är glad att fortsätta denna resa med att lära mig engelska. Det har varit en fantastisk upplevelse hittills. Hej John. Jag är glad att höra det. Att lära sig ett nytt språk är verkligen en spännande och tillfredsställande resa. Vilken aspekt av engelska fokuserar du på just nu? Just nu arbetar jag med att förbättra mina talfärdigheter och utöka mitt ordförråd. Jag vill kunna uttrycka mig mer flytande. Det är ett fantastiskt mål. För att förbättra dina talfärdigheter, försök att delta i samtal med engelsktalande som modersmål eller öva med språkutbytespartner. Att delta i samtal med modersmålstalare låter som ett bra sätt att öva. Jag kommer också att se till att hitta en språkutbytespartner att träna med regelbundet. Det är en utmärkt plan. Genom att öva på att tala regelbundet kommer ditt självförtroende och flit att förbättras med tiden. Var inte rädd för att göra misstag och lära av dem. Jag kommer att ha det i åtanke. Att göra misstag är en del av inlärningsprocessen och jag kommer att omfamna dem som möjligheter att växa. Har du några tips för att utöka mitt ordförråd? Absolut. Ett effektivt sätt att utöka ditt ordförråd är att läsa. Prova att läsa böcker, artiklar eller till och med onlinebloggar på engelska om ämnen som intresserar dig. Att läsa böcker och artiklar på engelska är vettigt. Det kommer inte bara att hjälpa mig att lära mig nya ord, men det kommer också att utsätta mig för olika skrivstilar och idéer. Exakt. Ett annat tips är att föra en ordförrådsjournal. När du stöter på ett nytt ord, skriv ner det tillsammans med dess betydelse och användning i en mening. Att föra en ordförrådsjournal är en bra idé. Det kommer att hjälpa mig att granska och förstärka de nya orden jag stöter på. Jag ska börja göra det från och med nu. Det är utmärkt. Konsekvens är nyckeln när det gäller språkinlärning. Gör det till en vana att granska ditt ordförråd regelbundet för att säkerställa kvarhållning. I'll make sure to be consistent with my vocabulary review. It's important to reinforce what I learned to make it stick. Are there any other strategies you recommend? Ett annat effektivt tillvägagångssätt är att titta på filmer, tv-program eller lyssna på podcasts på engelska. Det utsätter dig för naturliga talmönster och hjälper till att förbättra dina lyssningsfärdigheter. Att titta på filmer, tv-program och lyssna på podcasts på engelska låter roligt. Det är ett bra sätt att fördjupa mig i språket och träna öronen för att förstå bättre. Absolut. Lärande bör vara roligt, och att använda underhållande resurser kan göra processen mer engagerande och effektiv. Har du funderat på att gå språkkurser eller lektioner? Jag har tänkt på det. Att ta språkkurser eller lektioner kan ge strukturerad vägledning och möjligheter till övning. Det är definitivt något jag överväger. Det är fantastiskt att höra.
Språkkurser kan ge en solid grund och hjälpa dig att utvecklas snabbare. De erbjuder ofta interaktiva aktiviteter och möjligheter att interagera med andra elever. Interaktiva aktiviteter och chansen att interagera med andra elever skulle vara fördelaktiga. Det är alltid bra att träna med kamrater som är på samma språkinlärningsresa. Absolut. Att samarbeta med andra elever kan ge en stödjande och motiverande miljö. Kom ihåg att lära sig ett språk är en kontinuerlig resa, så njut av processen. Jag kommer att ha det i åtanke. Att njuta av processen och fira små segrar på vägen kommer att hålla mig motiverad. Tack för din vägledning och uppmuntran. Du är välkommen. Att lära sig ett språk tar tid och ansträngning, men det är en givande resa. Jag är här för att stödja dig, så tveka inte att nå ut om du behöver hjälp. Jag uppskattar ditt stöd. Att veta att jag har någon att vända mig till gör denna resa ännu mer spännande. Låt oss fortsätta lära och växa tillsammans. Lektion 8. Morgonrutiner. Hej Anna, jag vaknade klockan 7. Vad sägs om dig? Hej John, jag vaknade vid 6:30. Vad gör du först när du vaknar på morgonen? Det första jag gör är att sträcka mig och dricka ett glas vatten för att väcka min kropp. Det hjälper mig att känna mig uppfriskad. Vad sägs om dig? Det är ett bra sätt att börja dagen. Jag brukar bädda min säng först på morgonen. Det ger mig en känsla av prestation och städning. Att göra sängen är en bra vana. Det sätter en positiv ton för dagen. Efter det gillar jag att borsta tänderna och tvätta ansiktet. Att ta hand om munhygien och fräscha upp ansiktet är viktigt. Det hjälper dig att känna dig ren och redo för dagen framöver. Äter du frukost direkt? Nej, jag äter inte frukost direkt. Jag gillar vanligtvis att göra några morgonövningar eller gå en snabb promenad för att få lite frisk luft. Det är en hälsosam rutin. Morgonövningar eller en promenad kan ge dig energi och få din kropp att röra sig. Jag föredrar att äta frukost först på morgonen. Att äta frukost så snart du vaknar är en bra vana. Det ger dig det nödvändiga bränslet för att starta dagen. Vad brukar du äta till frukost? Jag brukar ha en skål havregryn med frukt och en kopp te. Det är ett näringsrikt och tillfredsställande sätt att börja dagen. Vad sägs om dig? Till frukost gillar jag att ha äggröra med fullkornsrostat bröd och en kopp kaffe. Det ger mig en bra boost av energi. Planerar du din dag på morgonen? Ja, det gör jag. Efter frukost gillar jag att ta några minuter att planera mina uppgifter och prioriteringar för dagen. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad. Att planera din dag på morgonen är ett smart tillvägagångssätt. Det sätter en tydlig riktning och ser till att du får ut det mesta av din tid. Några andra morgonritualer du följer? Ytterligare en morgonritual jag tycker om är att spendera några minuter i meditation eller öva djup andning. Det hjälper mig att slappna av och sätta ett positivt tänkesätt för dagen. Att integrera meditation eller djup andning är ett bra sätt att börja dagen. Det kan ge lugn och klarhet i ditt sinne. Har du några andra morgonrutiner? En annan rutin som jag tycker är fördelaktig är att läsa några sidor i en bok eller lyssna på en podcast under frukosten.
Det stimulerar mitt sinne och låter mig lära mig något nytt. Att läsa eller lyssna på en podcast under frukosten är en fantastisk vana. Det är ett produktivt sätt att utnyttja din morgontid. Hur mår du efter att ha avslutat din morgonrutin? Jag känner mig mer energisk och förberedd för dagen efter att ha avslutat min morgonrutin. Det sätter en positiv ton och hjälper mig att börja dagen på rätt fot. Vad sägs om dig? Jag känner på samma sätt. Att följa min morgonrutin får mig att känna mig mer fokuserad och redo att ta itu med vad som än kommer min väg. Det är ett bra sätt att börja dagen. Lektion 9. Teknikens kraft. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur mycket teknik påverkar vårt dagliga liv? Hej John. Absolut. Teknik spelar en viktig roll för att forma våra vardagliga rutiner och upplevelser. Det är verkligen otroligt. Det är sant. Från det ögonblick vi vaknar till den tid vi lägger oss har tekniken blivit en integrerad del av våra liv. Det har en så stor inverkan. Definitivt. Vi förlitar oss på teknik för kommunikation, information, underhållning och så mycket mer. Det har förändrat vårt sätt att leva och interagera med världen. Jag kunde inte hålla med mer. Ta smartphones, till exempel. De har blivit våra ständiga följeslagare, så att vi kan hålla kontakten och få tillgång till en mängd information. Smartphones har revolutionerat vårt sätt att kommunicera. Vi kan direkt ansluta till människor över hela världen, skicka meddelanden, ringa samtal och till och med videochatt. Det är fascinerande hur tekniken har fått världen att känna sig mindre. Vi kan virtuellt resa, utforska olika kulturer och lära oss om olika perspektiv med bara några få tryck på våra enheter. Absolut. Internet har öppnat ett stort hav av kunskap och möjligheter. Vi kan undersöka vilket ämne som helst, ta onlinekurser och utöka våra horisonter utan att lämna våra hem. Det är skönheten i tekniken. Det har gjort lärandet mer tillgängligt och bekvämt. Vi har en mängd resurser till hands, från utbildningswebbplatser till språkinlärningsappar. På tal om språkinlärning har tekniken verkligen förändrat vårt sätt att närma oss det. Vi kan nu komma åt språkinlärningsplattformar, öva med språkutbytesappar och till och med ha virtuella konversationer med modersmålstalare. Det är otroligt hur tekniken har gjort språkinlärning mer interaktiv och engagerande. Vi kan lyssna på podcaster, titta på videor och till och med använda AI-drivna språkassistenter för att öva och förbättra våra färdigheter. Absolut. Tekniken har också revolutionerat underhållningsindustrin. Vi kan strömma filmer, titta på tv-program och upptäcka ny musik när som helst, vad som helst. Det har utökat våra underhållningsalternativ exponentiellt. Underhållningsalternativen är oändliga. Vi kan njuta av uppslukande spelupplevelser, lyssna på podcaster om olika ämnen och till och med skapa och dela vårt eget innehåll via sociala medieplattformar. Sociala medier har verkligen blivit ett kraftfullt verktyg för självuttryck och anslutning. Vi kan dela våra tankar, erfarenheter och kreativitet med en global publik och främja meningsfulla kontakter längs vägen. Det är anmärkningsvärt hur tekniken har förändrat vårt sätt att uttrycka oss. Vi kan skapa och dela innehåll genom text, bilder, videor och till och med liveströmmar. Det har gett en röst till alla. Verkligen.
Tekniken har förstärkt våra röster och gjort det möjligt för oss att bidra till samtal och diskussioner på global skala. Det har demokratiserat information och bemyndigat individer. Teknikens inverkan på vårt dagliga liv är obestridlig. Det har medfört bekvämlighet, anslutning och oändliga möjligheter. Vi har turen att leva i denna digitala tidsålder. Absolut. När tekniken fortsätter att utvecklas kommer den att forma vår framtid ännu mer. Det är spännande att tänka på de möjligheter som ligger framför oss och hur det kommer att fortsätta påverka våra liv. Jag kunde inte hålla med mer. Vi bör omfamna och anpassa oss till dessa tekniska framsteg samtidigt som vi är medvetna om deras inverkan. Det är en resa av kontinuerligt lärande och tillväxt. Väl sagt. Låt oss fortsätta att utforska och utnyttja teknikens kraft i våra dagliga liv och dra nytta av dess fördelar samtidigt som vi är ansvarsfulla digitala medborgare. Absolut. Tekniken har öppnat en värld av möjligheter, och det är upp till oss att navigera klokt. Låt oss få ut det mesta av det och fortsätta att lära och växa tillsammans. Lektion 10. Detaljhandelsterapi. Hej Anna, jag har haft lust att shoppa den senaste tiden. Vad sägs om dig? Hej John. Samma här. Detaljhandelsterapi kan vara ganska föringrande. Låt oss planera en shoppingresa tillsammans snart. Det låter som en bra idé. Vi kan utforska olika butiker och hitta några nya tillägg till våra garderober. Absolut. Det ska bli kul att bläddra igenom de senaste modetrenderna och prova olika outfits. Jag är särskilt intresserad av att få några nya skjortor och kanske en snygg jacka. Vad vill du köpa? Jag är i behov av några nya jeans och ett par mångsidiga toppar. Det är alltid bra att ha några stapelbitar i din garderob. Definitivt. Att ha mångsidiga kläder gör att vi kan mixa och matcha utan ansträngning. Vi kan skapa olika outfits med bara några nyckelbitar. Det är skönheten i en välkurerad garderob. Det sparar tid och gör det mycket lättare att klä sig på morgonen. Absolut. Det handlar om att hitta bitar som speglar vår personliga stil och kan bäras på olika sätt. Kvalitet över kvantitet. Jag kunde inte hålla med mer. Att investera i kvalitetskläder garanterar hållbarhet och livslängd. Det är ett mer hållbart förhållningssätt till moden. Hållbarhet är definitivt en viktig aspekt att tänka på. Det är viktigt att stödja varumärken som prioriterar etiska och miljövänliga metoder. Absolut. Vi kan göra vår del genom att välja varumärken som överensstämmer med våra värderingar och främjar ansvarsfullt moden. Jag tycker också att det är värt att utforska lokala butiker och stödja småföretag. De erbjuder ofta unika bitar. Jag håller helt med. Lokala butiker ger en mer personlig shoppingupplevelse och har ofta dolda pärlor som väntar på att upptäckas. Det är alltid spännande att hitta något unikt som skiljer dig från mängden. Det ger en touch av individualitet till din stil. Absolut. Moden är en form av självuttryck, och att hitta bitar som resonerar med oss är ett utmärkt sätt att visa upp vår personlighet. Jag blir mer upphetsad över vår shoppingresa. Vi kan göra en dag av det.
Ta lunch och utforska olika butiker i området. Det låter fantastiskt. Det kommer att vara ett perfekt tillfälle att komma ikapp. Ha kul och njuta av lite detaljhandelsterapi. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att ta lite tid för oss själva och njuta av de enkla nöjen som att shoppa och umgås med vänner. Absolut. Det handlar om att hitta den balansen i livet och omfamna de saker som ger oss glädje. Väl sagt. Låt oss planera denna shoppingresa snart och göra det till en minnesvärd dag fylld med moden, skratt och gott sällskap. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli en underbar dag. Låt oss göra några snygga upptäckter tillsammans. Definitivt. Det kommer att bli ett shoppingäventyr. Jag kan inte vänta. Lektion 11. Matinköp. Hej Anna. Jag kom precis tillbaka från matinköp. Gissa vad jag köpte? Hej John. Jag är nyfiken. Vad fick du från butiken? Jag köpte ägg, mjölk, bröd, kyckling och lite snacks. Jag tror att jag är redo för veckan. Det låter som en väl avrundad inköpslista. Du har allt väsentligt täckt. Absolut. Det är viktigt att ha en mängd olika ingredienser för att laga olika måltider under veckan. Jag kunde inte hålla med mer. Att ha ett lagerfört skafferi möjliggör mer flexibilitet och kreativitet i köket. Det är sant. Jag gillar att experimentera med olika recept och att ha en mängd olika ingredienser till hands gör det lättare. Det är alltid kul att prova nya rätter och smaker. Matlagning kan vara ett äventyr i sig. Jag håller helt med. Det är ett bra sätt att utforska olika kök och utöka våra kulinariska horisonter. På tal om snacks, vad fick du? Några favoriter? Jag plockade upp några chips, nötter och chokladkakor. Det är trevligt att ha några godsaker för de stunderna av njutning. Absolut. Lite överseende då och då är helt okej. Det handlar om balans. Det är sant. Det är viktigt att njuta av de små nöjen i livet, som ett gott mellanmål. Definitivt. Och att ha ett välsorterat skafferi betyder att vi kan tillfredsställa våra begär utan att behöva springa till affären. Bekvämlighet är nyckeln. Jag gillar att ha allt jag behöver hemma, så jag behöver inte göra frekventa resor till mataffären. Det sparar tid och ansträngning. Dessutom är det mer kostnadseffektivt att köpa i bulk eller planera i förväg. Jag håller med. Att planera måltider och göra en inköpslista hjälper mig att hålla mig organiserad och undvika impulsköp. Det är en bra strategi. Det minskar avfallet och säkerställer att du har allt du behöver för dina måltider. Absolut. Det är ett medvetet tillvägagångssätt för matinköp och matlagning. Förresten, fick du några färska råvaror? Det är viktigt för en balanserad kost. Ja, jag köpte lite frukt och grönsaker. De är packade med näringsämnen och ger färskhet till mina måltider. Det är fantastiskt. Att inkludera en mängd olika frukter och grönsaker i din kost är viktigt för den allmänna hälsan.
Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att ge näring till våra kroppar med hälsosamma livsmedel. Det låter som om du har ett välsorterat kök. Njut av din matlagning och måltider för veckan framöver. Tack. Jag ser fram emot att testa några nya recept med ingredienserna jag köpte. Det är underbart. Matlagning kan vara en kreativ och givande upplevelse. Njut av varje ögonblick av det. Jag ska. Tack för chatten. Nu ska jag börja med att förbereda en utsökt måltid. Lektion 12. På vägen. Hej Anna, jag har en fråga till dig. Har du ditt körkort? Hej John. Ja, jag har mitt körkort. Jag fick det för några år sedan. Det är jättebra. Att ha ett körkort ger dig friheten att resa och utforska nya platser. Absolut. Det är bekvämt att ha förmågan att köra och inte förlita sig enbart på kollektivtrafik. Jag håller med. Det kan spara mycket tid och göra pendlingen mycket enklare, särskilt för längre avstånd. Definitivt. Dessutom öppnar körkort jobbmöjligheter som kräver körning. Det är sant. Många yrken, som leveransförare eller säljare, kräver ett giltigt körkort. Det är en värdefull färdighet att ha. Det ökar din mångsidighet och kan förbättra dina karriärmöjligheter. Jag kan föreställa mig. Har du förresten ditt körkort med dig just nu? Visst, här är det. Jag ser alltid till att ha den med mig när jag kör. Det är ansvarigt för dig. Det är viktigt att ha din licens lätt tillgänglig om du behöver visa den. Absolut. Det är ett lagkrav och hjälper till att upprätthålla säkerheten på vägarna. Jag håller helt med. Att följa trafiklagar och förordningar är avgörande för allas välbefinnande. Det handlar om att vara en ansvarsfull förare. Följ reglerna och hålla dig själv och andra säkra. Definitivt. Säkerhet bör alltid vara högsta prioritet när du kör ett fordon. Har du förresten några tips till någon som lär sig att köra bil? Visst. Ett viktigt tips är att träna regelbundet i olika körförhållanden, till exempel olika väder eller trafiksituationer. Det är ett bra tips. Det hjälper till att bygga förtroende och förbereder dig för olika scenarier på vägen. Ett annat tips är att hålla fokus och undvika distraktioner när du kör, som att använda telefonen eller äta. Absolut. Distraherad körning kan vara farlig och öka risken för olyckor. Och kom alltid ihåg att använda blinkers och kontrollera dina blinda fläckar innan du byter körfält. Det är en viktig påminnelse. Korrekt signalering och kontroll av döda vinklar säkerställer smidiga och säkra körfältsbyten. Slutligen, följ alltid hastighetsgränser och var medveten om din omgivning. Håll dig vaken och förutse potentiella faror. Kloka råd. Att vara uppmärksam på din hastighet och omgivning hjälper till att förebygga olyckor och främjar ansvarsfull körning.
Väl, tack för att du delar ditt körkort och för chatten. Det är viktigt att vara ansvarsfulla förare på vägen. Lektion 13. Heminredning. Hej Anna, jag hittade en färgstark målning till mitt vardagsrum idag. Låter som ett roligt tillägg. Vad mer ska jag leta efter? Hej John! En färgstark målning kan definitivt ge liv till ditt vardagsrum. Du kan också överväga att få några dekorativa kuddar till din soffa. Bra idé. Dekorativa kuddar kan lägga till en färgklick och göra utrymmet mer inbjudande. Vad mer? Du kanske vill leta efter en snygg matta. Det kan knyta ihop rummet och lägga till en mysig touch. Det är ett bra förslag. En matta kan också definiera sittgruppen och lägga till lite textur i rummet. Vad är nästa? Vad sägs om att skaffa några inomhusväxter? De ger inte bara en touch av naturen inomhus utan förbättrar också luftkvaliteten. Jag gillar den idén. Inomhusväxter kan skapa en uppfriskande atmosfär och lägga till en känsla av lugn. Några andra förslag? Du kan överväga att lägga till några hyllor eller väggmonterade bokhyllor. De ger både förvarnings- och visningsutrymme för böcker eller dekorativa föremål. Det är ett praktiskt förslag. Hyllor kan hjälpa till att hålla rummet organiserat och visa upp personliga tillhörigheter. Något annat? Belysning är viktigt. Leta efter några unika bordslampor eller golvlampor för att skapa omgivande belysning och ställa in stämningen. Jag håller med. Rätt belysning kan förbättra den övergripande atmosfären i rummet. Det är en viktig aspekt att tänka på. Några fler idéer? Vad sägs om att lägga till några dekorativa speglar? De tjänar inte bara ett funktionellt syfte utan gör också rummet mer rimligt. Det är ett smart förslag. Speglar kan reflektera ljus och skapa en illusion av ett större utrymme. Jag gillar det. Vad mer? Glöm inte gardiner eller persienner. De ger inte bara integritet utan ger också en touch av elegans till fönstren. Absolut. Gardiner eller persienner kan komplettera utseendet på rummet och ge en känsla av mysighet. Några sista förslag? Du kan också överväga att lägga till lite väggkonst eller inramade fotografier. De kan anpassa utrymmet och visa upp dina intressen. Jag älskar den idén. Väggkonst och fotografier kan ge en personlig touch och få utrymmet att kännas som hemma. Tack för förslagen. Lektion 14. Fitnessresa. Hej Anna, jag märkte att du har gått på gymmet regelbundet. Det är ett gott tecken. Känner du dig mer skicklig och energisk? Hej John! Ja, jag har ägnat mer tid åt min träningsrutin och det har varit fantastiskt. Jag känner mig mer skicklig och energisk efteråt. Det är fantastiskt. Regelbunden träning har många fördelar för både kropp och själ. Vilken typ av träning har du gjort? Jag har blandat ihop det. Jag gör en kombination av konditionsträning som löpning eller cykling och styrketräning med vikter eller motståndsband. Det låter som en väl avrundad rutin. Cardio hjälper till med kardiovaskulär hälsa
och styrketräning bygger muskler och ökar ämnesomsättningen. Några andra övningar du tycker om? Jag har också införlivat några flexibilitetsövningar som yoga eller stretching. Det hjälper till att förbättra min hållning och håller mig smidig. Det är ett smart tillägg. Flexibilitetsövningar kan förbättra ditt totala rörelseområde och förhindra skador. Hur håller du dig motiverad? Jag sätter upp specifika mål för mig själv och följer mina framsteg. Det håller mig motiverad att se de förbättringar jag har gjort över tid. Att sätta mål är en bra strategi. Det ger dig något att arbeta mot och hjälper till att behålla ditt fokus. Hur hittar du tid för träning? Jag prioriterar min träningsrutin och schemalägger den i min dag. Det blir en icke förhandlingsbar del av mitt schema, precis som alla andra viktiga uppgifter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att göra fitness till en prioritet säkerställer att du avsätter tid för det. Har du några tips för någon som börjar sin fitnessresa? Börja litet och öka gradvis intensiteten. Det är viktigt att lyssna på din kropp och undvika att pressa dig själv för hårt för tidigt. Kloka råd. Att bygga en träningsrutin tar tid och det är viktigt att gå framåt i en takt som är bekväm för dig. Några andra tips? Hitta aktiviteter du tycker om. Det kan vara dans, simma eller spela en sport. När du njuter av träningen blir det lättare att hålla fast vid det. Det är en utmärkt poäng. Att delta i aktiviteter du älskar gör att träning känns mer som en rolig hobby snarare än en syssla. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Lektion 15. Omfamna naturen. Hej Anna, jag har funderat på att få mer frisk luft och solljus. Det är en bra idé. Jag kommer att göra utomhusaktiviteter. Hej John! Att spendera tid utomhus kan vara uppfriskande och upplyftande. Vilka utomhusaktiviteter har du i åtanke? Jag funderar på att gå på regelbundna vandringar eller naturvandringar. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen och njuta av skönheten omkring oss. Det låter underbart. Vandring och naturvandringar ger inte bara fysisk träning utan tillåter oss också att uppskatta den naturliga världen. Några andra utomhusaktiviteter du är intresserad av? Jag funderar också på att börja med trädgårdsarbete. Det skulle vara trevligt att odla mina egna frukter och grönsaker och spendera tid i trädgården. Trädgårdsskötsel är en fantastisk idé. Det är en givande hobby som låter dig vårda växter och njuta av skönheten i en blomstrande trädgård. Vad mer kan vi göra utomhus? Vi kan prova picknick i parken. Det är ett utmärkt tillfälle att koppla av, äta en måltid och njuta av sällskap med vänner eller familj. Picknick är ett härligt sätt att spendera tid utomhus. De skapar en glad atmosfär och erbjuder en chans att njuta av utsökt mat. Vad sägs om att utforska nya platser? Absolut. Att utforska nya platser och åka på vägresor kan vara spännande. Det gör att vi kan upptäcka dolda pärlor och skapa minnesvärda upplevelser. Jag kunde inte hålla mig mer. Vägresor erbjuder en känsla av äventyr och möjlighet att bevittna skönheten i olika landskap. Vad mer kan vi göra för att omfamna naturen? Vi kan prova utomhussporter som cykling eller kajakpaddling. De ger ett spännande och aktivt sätt att njuta av naturen.
Utomhussporter är en fantastisk idé. De håller oss inte bara fysiskt aktiva utan låter oss också uppskatta naturens underverk. Några sista tankar. Det är viktigt att komma ihåg fördelarna med att vara i naturen. Det kan förbättra vårt humör, minska stress och främja det allmänna välbefinnandet. Absolut. Naturen har ett sätt att förringra oss och ge en känsla av lugn. Låt oss göra en medveten ansträngning för att spendera mer tid utomhus. Håller med. Låt oss prioritera kontakt med naturen och skörda de otaliga belöningar den erbjuder. Tack för diskussionen. Lektion 16. Utforska konst. Hej Anna. Jag hörde att du är intresserad av att utforska konst. Det låter kul. Någon speciell stil du letar efter? Hej John. Jag är nyfiken på abstrakt konst. Jag tycker att yttrandefriheten och tolkningsfriheten är spännande. Vad sägs om dig? Abstrakt konst är fascinerande. Jag är mer benägen mot impressionism. Jag uppskattar användningen av ljus och färg för att fånga ett ögonblick. Impressionismen är vacker. Sättet det skildrar flyktiga intryck och ljusspelet skapar en känsla av livlighet. Några favoritartister i åtanke. Jag gillar Claude Monet. Hans landskap och nekroserier är fascinerande. Sättet han skildrar naturen är fängslande. Monets verk är verkligen fängslande. Hur han fångar naturens väsen och dess föränderliga egenskaper är verkligen anmärkningsvärt. Några andra konststilar som fångar din uppmärksamhet. Jag är också intresserad av surrealism. De drömlika och fantasifulla elementen i surrealistiska konstverk fascinerar mig. Det är som att komma in i en annan värld. Surrealism är tankeväckande. Sammanställningen av orelaterade föremål och utforskningen av det undermedvetna gör det spännande. Finns det några konstnärer du beundrar i surrealismen? Salvador Dalí är en anmärkningsvärd surrealistisk konstnär. Hans smältande klockor i The Persistence of Memory är ikoniska och väcker en känsla av mystik. Dalnings verk är verkligen mystiska och tankeväckande. Symboliken och det okonventionella bildspråket ger en fängslande upplevelse. Några andra konststilar du vill utforska? Jag är också nyfiken på popart. De livfulla färgerna, djärva bilder och reflektionen av populärkulturen gör det dynamiskt och engagerande. Popkonst är verkligen dynamisk. Sättet det hyllar vardagliga föremål och ikoner på ett djärvt och levande sätt är visuellt stimulerande. Några speciella popartister du tycker är intressanta? Andy Warhol är en framstående figur inom popkonst. Hans ikoniska Campbells sopkans och Marilyn Monroe-tryck är allmänt erkända. Warhols verk har lämnat en betydande inverkan på popkonsten. Upprepningen av bilder och utforskningen av konsumentkulturen är tankeväckande. Tack för diskussionen. Du är välkommen. Det var ett nöje att utforska olika konststilar med dig. Låt oss fortsätta att uppskatta och omfamna konstvärlden. Lektion 17. Utforska utomhusmarknader. Hej Anna. Har du någonsin varit på en utomhusmarknad på eftermiddagen? Vad sägs om dig? Hej John. Ja,
Jag har varit på några utomhusmarknader på eftermiddagen. Jag tycker att de är livliga och levande. Jag åkte tidigare i morse och det var ganska upptaget. Det låter spännande. Jag njuter av den livliga atmosfären och de olika varor som finns tillgängliga på utomhusmarknader. Vad såg du på marknaden? Det fanns färsk frukt och grönsaker, hantverkshantverk och till och med levande musikföreställningar. Det var en fest för sinnena. Hittade du något intressant? Jag snubblade över en bås som säljer unika handgjorda smycken. Hantverket och uppmärksamheten på detaljer var imponerande. Köpte du något? Jag kunde inte motstå att köpa en vacker handmålad keramikvas. Det kommer att bli ett härligt tillskott till min heminredning. Har du provat någon lokal mat? Ja, jag provade en utsökt gatamaträtt som heter tacos al pastor, Anna. Kombinationen av marinerat fläsk, ananas och kryddor var aptitretande. Vad sägs om dig? Jag njöt mig av en himmelsk skiva nybakad äppelpaj. Den varma, flagnande skorpan och den söta kanelinfunderade fyllningen var förtjusande. Har du stött på några gatuartister? Jag stötte på en begåvad gatuartist som spelade gitarr och sjöng folksånger. Hans själfulla röst fängslade publiken. Tyckte du om några föreställningar? Jag fascinerades av en grupp dansare som visade upp traditionella kulturdanser. Deras livfulla kostymer och rytmiska rörelser var en njutning för ögonen. Märkte du några unika leverantörer? Det fanns en säljare som sålde handgjorda tvålar och naturliga hudvårdsprodukter. Dofterna var fantastiska och produkterna var miljövänliga. Några andra höjdpunkter från ditt besök? Jag upptäckte ett mysigt hörn som säljer vintageböcker och antika skatter. Det var som att kliva in i en tidskapsel. Jag kunde ha spenderat timmar på att bläddra. Tack för diskussionen. Du är välkommen. Att utforska utomhusmarknader är alltid en härlig upplevelse. Låt oss fortsätta att söka efter dessa livliga utrymmen och omfamna den lokala kulturen. Lektion 18. Kreativa betalningsplaner. Hej Anna, jag har funderat på vårt projekt och jag ville diskutera betalningsplanen. Några idéer om hur vi kan strukturera det. Hej John. Jag tror att en progressiv betalningsplan baserad på milstolpar skulle vara ett bra tillvägagångssätt. Det säkerställer att vi båda ser framsteg och kompenseras därefter. Vad tycker du? Jag håller med. Det är viktigt att ha en betalningsplan som överensstämmer med projektets framsteg. Hur skulle du föreslå att vi bryter ner milstolparna? Vi kan börja med en första insättning för att säkra projektet. Sedan kan vi fastställa milstolpar för viktiga leveranser eller projektfaser. Vilka milstolpar tror du skulle fungera bäst? Jag tror att dela upp projektet i design, utvecklings- och testfaser skulle vara lämpliga milstolpar. Vi kan ställa in en betalningsprocent för varje fas som slutförs. Vad sägs om slutbetalningen? Slutbetalningen kan knytas till projektets slutförande och kundgodkännande. Det säkerställer att alla krav uppfylls innan projektet anses vara färdigt. Har du några förslag på betalningsprocent? För den första insättningen kan vi ställa in den till 20% av den totala projektkostnaden. Sedan, för varje milstolpe, kan vi allokera 30% efter slutförandet.
Resterande 20% kan reserveras för slutbetalningen. Vad tycker du? Det låter rättvist. Det ger ett incitament för att slutföra milstolpar i rätt tid och säkerställer att den slutliga betalningen är beroende av kundnöjdhet. Har du använt en liknande betalningsstruktur tidigare? Ja, jag har använt en progressiv betalningsplan tidigare. Det hjälper till att upprätthålla ett stabilt kassaflöde under hela projektet och säkerställer att båda parter är engagerade i dess framgång. Några andra förslag att överväga. Vi kanske vill inkludera en klausul för revideringar eller ytterligare arbete utöver det ursprungliga tillämpningsområdet. Det är viktigt att ta upp hur dessa kommer att hanteras i betalningsplanen. Något annat du vill diskutera? Det är en bra poäng. Vi kan inkludera en avsättning för ytterligare arbete och besluta om en timavgift eller en separat betalningsstruktur för dessa fall. Tack för diskussionen. Lektion 19. Väsentligheter för utomhusäventyr. Hej Anna, jag planerar en campingresa och jag undrade om du har några förslag på viktiga redskap vi borde ta med. Hej John. Camping låter som en bra idé. Förutom den uppenbara campingutrustningen kan vi också kolla in campingköksredskap och navigationsverktyg. Vad tycker du? Det är en bra poäng. Att ha rätt köksredskap kommer att göra måltidsberedningen mycket enklare. Vilka typer av matlagningsutrustning ska vi överväga? Vi bör ta med en bärbar spis, en uppsättning lätta krukor och kokkärl och redskap. Det gör att vi kan laga en mängd olika måltider medan vi njuter av naturen. Finns det något annat vi bör lägga till i vår campingchecklista? Navigeringsverktyg skulle vara viktiga. Vi kan ta med en kompass, kartor över området och en GPS-enhet om tillgänglig. Det är viktigt att hålla sig orienterad medan du utforskar okända territorier. Vilken annan utrustning skulle du rekommendera? Vi bör också packa ett pålitligt tält, sovsäckar och sovkuddar för en bekväm natts sömn. Dessutom kommer strålkastare och lyktor att ge nödvändig belysning under kvällarna. Något annat redskap du tycker att vi bör överväga? Det är viktigt att ha rätt kläder och skor som är lämpliga för väder och terräng. Vi bör också ta med ett första hjälpen-kit, insektsmedel och solskyddsmedel för vår säkerhet och komfort. Finns det något annat vi kan behöva? Glöm inte att ta med ett bärbart vattenfilter eller reningstabletter. Tillgång till rent dricksvatten är avgörande när du campar. Dessutom kan en campingstol eller hängmatta ge en bekväm plats att koppla av. Något annat du vill diskutera? Det är alltid en bra idé att undersöka campingplatsen och bekanta oss med eventuella regler eller begränsningar. Låt oss också planera några utomhusaktiviteter som vandring eller fiske för att få ut det mesta av vår resa. Tack för diskussionen. Lektion 20. Packa för resor. Hej Anna, jag gör mig redo för vår resa. Vad sägs om dig? Packar du lätt eller tar med dig mycket bagage? Hej John. Jag föredrar att packa lätt. Jag tar bara med mig en liten väska. Vad sägs om dig? Vad planerar du att ta med dig? Jag har en ryggsäck och en resväska. Jag gillar att ha alternativ och vara beredd på olika situationer. Har du bestämt dig för vilka kläder du ska packa? Ja, jag har valt mångsidiga kläder som kan blandas och matchas. Jag tar med några par byxor, skjortor och lager för varierande väderförhållanden. Vad sägs om dig? Några specifika kläder du packar?
Jag packar en kombination av bekväma kläder och lite formell klädsel. På så sätt är jag beredd på både avslappnade utflykter och alla formella händelser som kan uppstå. Vad sägs om toalettartiklar och personliga föremål? Jag har packat toalettartiklar i resestorlek och väsentligheter som tandkräm, shampoo och solskyddsmedel. Jag har också ett litet första hjälpen-kit och alla nödvändiga mediciner. Vad sägs om dig? Vilka personliga saker tar du med dig? Jag har mina toalettartiklar i en separat toalettpåse. Jag har också packat ett tvättmedel i resestorlek och en universaladapter för alla elektroniska enheter. Vad sägs om tillbehör och prylar? Jag har tagit med ett litet reseparaply, en återanvändbar vattenflaska och en powerbank för min telefon. Jag gillar att ha dessa tillbehör till hands under mina resor. Har du med dig några prylar eller extra tillbehör? Jag har en bärbar laddare, en kamera och en resekudde. Dessa prylar och tillbehör kommer att förbättra min reseupplevelse. Har du funderat på någon underhållning för resan? Ja, jag har packat en bok och laddat ner några podcasts för resan. Det är alltid bra att ha några underhållningsalternativ under långa flygningar eller tågresor. Vad sägs om dig? Några planer för underhållning? Jag har laddat några filmer på min surfplatta och packat en kortlek. Dessa kommer att hålla mig underhållen under stillestånd. Finns det något annat vi bör tänka på att packa? Glöm inte viktiga resedokument som pass och legitimation. Det är alltid en bra idé att ha dem lättillgängliga. Låt oss också dubbelkolla om vi har alla nödvändiga reservationer och bekräftelser. Absolut. Att kontrollera och organisera våra resedokument är avgörande. Låt oss se till att vi har allt vi behöver för en smidig och trevlig resa. Lektion 21. Naturmöten. Hej Anna! Har du någonsin haft några minnesvärda upplevelser på en vandringsled? Hej John! Ja, en gång såg jag en familj av rådjur beta vid leden. Det var en hisnande syn. Har du stött på något djurliv under dina vandringar? Absolut. På ett annat spår stötte jag på en räv som graciöst travade längs. Det var ett magiskt ögonblick. Tycker du om att observera djur i deras naturliga livsmiljö? Definitivt. Det är fascinerande att bevittna vilda djur på nära håll och observera deras beteende. Det påminner mig om naturens sammankoppling. Har du haft några andra intressanta möten? Ja, en gång snubblade jag över ett dolt vattenfall medan jag utforskade ett nytt spår. Ljudet av det rusande vattnet var fascinerande. Har du upptäckt några dolda pärlor i naturen? Absolut. Jag hittade en gång en avskild äng fylld med vilda blommor. Det var som att kliva in i en saga. Har du stött på några unika landskap? Ja, jag vandrade till toppen av ett berg och bevittnade en hisnande panoramautsikt. Det gjorde all ansträngning värt det. Har du erövrat några utmanande vandringar? Jag har tagit några branta stigar, och att nå toppen var otroligt givande. Känslan av prestation är svår att beskriva. Har du stött på några hinder under dina vandringar? Ja, jag var en gång tvungen att navigera genom en tät skog med fallna träd som blockerade vägen. Det krävde noggrann manövrering och problemlösningsförmåga. Har du mött några liknande utmaningar?
Jag har stött på leriga stigar efter kraftigt regn, men det lade till ett element av äventyr till vandringen. Det fick mig att uppskatta naturens oförutsägbarhet. Har du lärt dig några lärdomar av dina vandringsupplevelser? Absolut. Vandring har lärt mig vikten av beredskap, respekt för naturen och uthållighet genom hinder. Det är en ständig inlärningsresa. Har du fått några värdefulla insikter från dina vandringar? Vandring har lärt mig skönheten i enkelhet och vikten av att koppla bort från det livliga i vardagen. Det är en chans att återansluta sig till sig själv och naturen. Har ni några kommande vandringsplaner? Det gör jag. Jag planerar att vandra en stig i den närliggande nationalparken nästa helg. Jag är glad att utforska ny terräng och skapa mer minnesvärda upplevelser. Lektion 22. Planera en vägresa. Hej Anna, har du undersökt några natursköna rutter för vår kommande bilresa? Hej John. Ja, jag har tittat på några alternativ. En rutt tar oss längs kusten och erbjuder fantastisk havsutsikt. Har du hittat några intressanta rutter? Absolut. Jag upptäckte en rutt som passerar genom pittoreska bergskedjor och erbjuder fantastiska vyer. Det är perfekt för naturentusiaster. Har du funderat på boendealternativ längs vägen? Definitivt. Jag tittade på charmiga bed and breakfast-ställen inbäddade i pittoreska städer längs vägen. De ger en mysig och autentisk upplevelse. Vad sägs om dig? Någon specifik typ av boende du är intresserad av? Jag funderar på att bo i stugor eller stugor omgivna av natur. Det skulle vara underbart att vakna upp till ljudet av skogen. Har du stött på några unika attraktioner eller landmärken? Ja, jag hittade ett dolt vattenfall och en historisk fyr som är värda ett besök. De lägger till en touch av äventyr och historia till vägresan. Har du upptäckt några intressanta stopp? Jag snubblade över en livlig bondemarknad där vi kan smaka på lokala produkter och interagera med samhället. Det är en fantastisk möjlighet att fördjupa oss i den lokala kulturen. Har du tänkt på några aktiviteter eller vandringsleder? Absolut. Jag hittade ett par vandringsleder som leder till fantastiska utsiktspunkter. Det skulle vara ett bra sätt att sträcka benen och njuta av den naturliga skönheten. Har du övervägt några andra aktiviteter? Jag tittade på att hyra cyklar och utforska natursköna cykelvägar längs vägen. Det är ett roligt och miljövänligt sätt att utforska omgivningarna. Har du stött på några rekommenderade restauranger eller lokala rätter? Ja, jag hittade en högt rankad fisk- och skaldjursrestaurang känd för dagens färska fångst. Det skulle vara en utsökt kulinarisk upplevelse. Har du tittat på några matställen? Jag stötte på ett charmigt café som serverar hembakade bakverk och lokalt rostat kaffe. Det är en idealisk plats för en lugn frukost. Har du tänkt på den totala varaktigheten av vägresan? Jag funderar på en veckolång resa för att ge oss tillräckligt med tid att utforska och njuta av varje destination. Det skapar en balans mellan avkoppling och äventyr. Vad sägs om dig? Hur lång tycker du att resan ska vara? Jag håller med om en veckolång resa. Det ger oss gott om tid att njuta av resan och få ut det mesta av de natursköna vägarna och attraktionerna. Ska vi börja slutföra vår resplan?